Frisörföretagarnas hyrstolsförsäkring ingår det som normalt ingår i en företagsförsäkring, fast med några extra specialtillägg. Om du får ett skadestånd riktat mot dig så ingår både vanlig ansvarsförsäkring och en behandlingsskadeförsäkring. Försäkring gäller för dina saxar, produkter, inventarier, datorer, ja, allt som ditt företag äger. Skulle du råka ut för en brand eller inbrott eller vattenskada och salongen tvingas stänga, så ersätter försäkringen den förlust du gör. Skulle en kund ramla i din salong så har du med kundolycksfall. Åker du på kurs eller visning så är du på tjänsteresa och där går inte din hemförsäkring in och täcker. I försäkringen finns det med tjänstereseförsäkring med avbeställningsskydd. Skulle du råka ut för att någon eller några kommer in i salongen och stjäl under dagtid. Någon kanske uppehåller dig medan de andra plockar på sig varor, kontanter, mobiltelefoner. Då är detta en öppen stöld. Och vanligtvis så ingår inte detta i en företagsförsäkring. Men i frisörföretagarnas hyrstolsförsäkring så finns det med. Företagets mobiltelefoner är försäkrade oavsett var du befinner dig. I en vanlig företagsförsäkring är mobiltelefon endast försäkrad på försäkringsstället eller under tjänsteresa. Har du larm i salongen som är kopplat till larmcentral eller vaktbolag så är det halva självrisken vid eventuellt ett inbrott. Med frisörföretagens hyrstolsförsäkring kan du vara säker på att ditt företag är rätt försäkrat. Eftersom varor, maskiner med mera är försäkrade upp till 5 miljoner. Du behöver inte uppdatera omsättning och lön varje år som du behöver göra om du har din försäkring hos annat försäkringsbolag för att veta att du är rätt försäkrad.